Okej, jag är här med Kasso. Han är singel, tjejer. Vad gillar du för tjejer, Kasso? Jag gillar alla tjejer, så länge insidan är fin. Okej. Vad är det yngsta du kunde dejta? Du är 02. Nej, någon etta, 02 är det yngsta. Bara ett år? Ja. Äldsta då? Äldsta, jag tror kanske det är 35.